Hej, det är Yuki Yuka Gamer! Och idag har jag med mig... Milla Pilla. Och ingen syssla. Nej. Men yes, vi tänkte fortsätta på vår lilla Let's Play. Toalett. Yes. Finns en liten rolig sak. Ifall någon sitter på toa så kan man bara smita ner här. Hej. Vi tänkte göra en del 3 på den här Play Online. Yes, och vi kan visa på en lilla huvudsamling. Ja. Visst är den vacker? Alldeles vacker. Flest av mig, ja. Det är bara för att jag är mycket bättre på döda än henne. Nej, hörru, nej. Ja! Slaying. Alltså, det står att man slaktar folk. Vem slaktar egentligen? Precis. Jag vill hämta mina saker. Jag vill ha ett diamantsvärd. Du, jag tycker du, ska vi... Jag tycker det är shoppen. Ja. Jag ska bara skita lite på toa. Med dörren öppen. Det är som att ingen är här. Jag hör ett grått ljud. Den ser annorlunda ut. Den är jätteful. Vilken? Koppen. Koppen? Skriv slash kopp. Okej. Slash kopp. Hjälp. Man kan inte koppa längre. Man kan inte ta dem, Smilla. Jag har redan försökt. Tusan. Men hur ska man koppa då? Finns inget sätt. Smilla, ska du och jag sticka till span? Eller ska du och jag sticka på litet äventyr och typ döda? Gissa vad jag hittar! Men nej. 1000, det försvann. Jag hittade lapshuset, eller vad det heter. Jag kanske borde lämna Sisselas svärd. Så att vi inte tappar bort det. Eftersom att det är oförsörbart. Och det är ju väldigt bra att ha. Men hur har du jäkla svärd då? Jag tror jag ska göra en läder igen. Nej, vi har guldutrustning istället. Ska du och jag sticka på lite äventyr, eller? Ja, visst. Nu ska jag bara göra byxor. Jag vill ha mer rustning. Aha. Jag med. Jag har mer rustning än dig. Det fanns inte mer guld eller någonting sånt kvar. 3. Sen finns det även 3 järn. Tyvärr. Men jag har läder. Hur mycket då? Jag tror jag har typ 5. Yes, det räcker till en hjälm. Ja. Eftersom att då får du och jag samma, eller lite. Eller ska jag ta skor, eller ska jag ta en hjälm? Jag tycker hjälm. Ja, jag tar det. Yay! Vi måste döda lite, och så måste vi mina sen så vi kan få mer så att vi kan göra mer utrustning. Men jag vill ha diamanter så vi kan... göra massa diamantprylar. Diamantutrustning. Eller hur? Ja. Men jag tar med lite touch, eller torch, eller vad man säger. Du vet vad jag menar. Ja. Den, och så behöver jag lite... potion. Jag kommer behöva pickaxe. Jag kommer behöva
Stärkebrygg. Nej, jag kommer behöva läkebrygg. Och så kommer jag behöva pilbåge. Då lånar jag faktiskt sysslas. Jag gör en golden pickaxe. Så behöver jag även snabbhet. Och en golden pickaxe. Ja. Så har vi. Och så har ska vi några... Ska vi mina? Ja, men du, jag tänkte att vi kan göra några stenpickaxe till. Ja, de är bra. Men vi tar varsin iron också. Ja, och jag har gold också. Kan jag få ironet? Tack. Varsågod. Men vi har en. Men snälla någon, där har vi lite sten. Men jag tror inte den funkar att göra pickaxe med en sån här vanlig sten. Tror inte jag. Men vi går och hugger lite då. Nope. Här då. Ja, vi kan göra det här rummet lite större ändå. Och jämnare. Ja, för vi kommer behöva runt 10 stycken var. Cobblestone. Jag har 12 redan. Ja, men, alltså jag menar 10 stycken såna här... Men Viktor, ska vi ta bort alla huvuden och göra och sätta dem på den här väggen där vi alla sängar? Ja. Men och så vi hugger in 2 block och så sätter vi glas precis utanpå också. Det blir jättesnyggt. Ja. Men jag hugger ner huvudena så länge då. Ja. Jag fortsätter hugga sten. Ja, gör det. Smilla. Oj, vad snabbt det gick med guld, men de försvinner jättesnabbt. Jag vet. En guldhacka tror jag går att hugga ner typ 20 träd innan den går sönder. Mm. Yxa alltså. Nu har jag alla huvuden här. Här jag hjälper till. Så vi även gör den här väggen. Så. Mm, men du, hur många är det? Gör... 3, så här också. 5, 6. Vadå? Varför? Jag tänkte att vi kan ha en vägg som är så här. Vänta, jag ska bara lägga ut sand. Så där. Eller gravel, eller vad det heter. Alltså, vi tar bort sängarna därifrån i alla fall. Matta? Jag tror inte att vi kan ha så mycket mattor här uppe. Det kommer inte räcka. Aj! Jag är ledsen. Alltså, ledsen ifall det låter jättemycket nu. Det är snill att pappa som dammsuger. Verkligen, göra. Ska vi hugga bort den här då? Och så lägger vi alla huvuden på. Ja, visst. Och så gör vi glas över. Jag hugger bort de här då. Så tar jag fram huvudena. Nej, men du, vänta lite. Du får hugga ett block in till. Ja. Och försök att sätta mig i mitten ungefär. 3. 4. 5. 6. Så. Mm. Nu behöver vi ett huvud till om mig så ser det bra ut. Ja. Vi stänger igen den här så länge. Ja. Så. Och så tar vi den här. Jag stör mig på den där. Vadå? Där. Och där tog min... Och där tog min guldpickaxe slut.
Ska jag fylla de här med cobblestone? Ja. Sådär, nu har jag några pickaxe. Vad är det? Nu har jag några pickaxe. Av sten? Ja. Nu har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 stycken. Oj, det var mycket. Ja, men det kommer behövas. Ja. Den ska vi ta bort. Har du glas eller? Ja, jag har glas. Jag har glasruta. Det sa ja, jag ska bra. Bara göra... Jag ska bara göra hackor. Så att jag kan, ja. Men sen så måste jag fixa ett jämnt antal huvuden, för nu ser det lite knäppt ut. Ja. Så jag sätter glas där nu. Ja. Eller? Ja. Kolla vad snyggt. Ja. Jag har en säng på mig. Jag med. Ja, men ska vi sticka nu då så länge? Yes. Jag ska bara lämna glaset och så ska jag lämna lite bröd också för jag har 56. Ja, för det här kommer nog vara ett långt äventyr, Smilla. Jag tar med mig 34. Vilket håll ska vi gå? Ska vi sticka hitåt? Ja, men dra. Var är du? Där. Här uppe. Smilla, ja. Titta på mig. Och Smilla, jag ser redan en grotta. Kom upp hit. Kolla på mig nu då. Kolla där. Vi sticker dit. Var? Viktor! Hit. Jag kan ju inte. Du får simma. Då får vi TP annars. Stanna där och hamla. Där! Kom du. Här är jag. Du simmar bredvid en bläckfisk. Aha, hej bläckfisk. Titta, jag fick ett ägg. Ja, men hörna. Ja, det brukar inte komma ägg från så mycket mer. Och kol. Viktor, detta är den grottan vi har hemma. Det här är inte vid vårt hus. Jag vet. Jag har också med mig facklor. Mm, jag också. Så vi minar lite grann här. Ja. Kol, jag får också hugga lite. Men hugg inte med din järn. För au! För ifall vi hittar diamant så måste vi hugga den med den. Ja, jag vet. Därför har jag den som jag inte ska hugga med där. Japp. Sådär, nu har jag 14 kol på mig. Och jag har 6. Mm, nu får vi röra oss neråt. Du har inte varit här, ser man. Jag? Ja. Jag har inte varit här. Nej, för det är facklor här. Jag vet, det är någon annan som har varit här då. Nu ska vi ta oss ner lite grann på djupet så här. Ja, det kan vi göra. Facklor. Du, jag hugger den. Vänta, jag går bakom dig. Ja. Annars så, jag kastar ut järnhackan ifall du ser någonting som, ja. Jag ser en fladdermus. Det här är någon grotta som, ja, hoppa ner. För jag tror att ingen har varit här. Jo, det tror jag nog, men. Och ett skelett. Jag tar hand om det. Jag också. Jag vet. Victor, vad är du? Jag är bara upp här. Var?
Jag gick bara upp där jag, precis där. Eller här. Milla, här. Upp hit. Jag ser det. Här, bakom dig. Och jag hittar mer kol. Kol är alltid bra att ha. Här är mer. Ja. Kol är typ det bästa som finns nu, jag skojar. Och jag hittar järn i alla fall. Ja, vad bra. Vi behöver det. Jep. Här, kom. Har du? Ja, jag ska bara komma upp här. Man. Kom nu. Mm. Smilla, kan du ta några som är här? Ja, visst. Sådär. Tack. Varsågod. Åh, Smilla, oj. Jag ramlade ner. Där, nu sticker vi ner, Smilla. Det vi sticker ju... hit. Ja, det var dit där det var svart. Kom då. Här har någon varit. Mm. Det kan man bara kolla, för de sket ju järn tydligen. Va? Och jag hittar mer järn. Vad bra. Jag hittar en zombie också. Ja, den kan jag döda. Eller du. Oj. Det är en liten gång ner här, Smilla. Ska vi gå ner där? Ja, vi kan gå ner dit sen. Ja, jag hittar järn. Vänta, jag tar järnet här bara. Ja, och jag tar järnet här. Och kol. Ja. Sen så går vi ner här. Ja. Det var ganska mycket järn här. Ja, med. Här var det väldigt mycket järn. Seriöst, faktiskt. Nu Smilla, det är mörkt här uppe på en liten gång. Ska vi gå upp dit? Ja, vänta då. Jag kommer snart. Åh, Enderman. Ja, vänta då. Han stod och stirrar på mig. Smilla, jag ser ditt namn. Jag står här uppe. Ja, där. Ser du mig? Ja, jag såg dig. Jag måste äta lite. Hur kom du upp? Alltså, jag gick en väg runt. Hit men... gick jag. Och jag ser mig igen nu. Ja. Jag har 16 järn på mig. Ja, det är en Enderman. Jag har 23 järn. Hej, Enderman. Du tar från svärdet ifall han vill attackera. Smilla, var är du? Vad gick du där? Ska vi gå upp hit eller? Ja. Ah. Nej, vi går över här. Där är det. Jag ser järn! Du, jag går bara och hugger järnet. Jag TP'er till dig. Ja. Tack. Varsågod. Jag vill bara ha det. Jag har igen här. Ja, jag hugger kolet då. Ja. Åh, jag hittar mer igen. Kolla, under kolen. Åh, vad bra. Du har stigit ner och hugger den här stora kolgrejen. Ja. Förresten, det var mer facklor här, men... Skitsamma. Ja, nu kommer det vatten också. Så härligt. Mm. Det är jättehärligt med vatten. Jag hatar vatten i grottor. I alla fall i grottorna.
De är jobbiga. Nej, nu kommer det mer vatten. Alltså, jag har redan 3-4 kol på mig. Var är du? Jag gick upp här ett skelett. Hej skelettis. Hörru. Vart gick du? Oj, jag ser mer järn. På samma ställe här. Och jag hittar en ny liten gång där det, inte ha, där det är svart. Ja, vänta då. Jag kommer. Jag har TP här snart. Men Smilla, jag är här. Smilla, jag är bara här. Det är lugnt. Var? Oj, du var ganska långt. Nej, jag är här. Vänta lite, jag måste bara klia mig i örat. Hur gick det med skelettet då? Är det döda, ja. Här är gången. Det verkar helt svart i alla fall. Och det fanns ja, två här stycken. Också. Och jag hittar järn. Ja, vad bra. Du hittar en massa kol. Bra. Kolla. Här stod den där vägen stopp. Jag ska bara hitta mer järn i taket. Ja. Nu har jag 29 järn på mig. Jag har 28. Och det är en fladdermus här som hänger. Nej, nu skrämde jag den. Ja, jag går in i andra gången, du vet. Men jag är klar nu. Ja, jag håller på att hugga igen. Åh, järn. Hörru. Och mer. Så det var allt. Ja. Nej. Åh, kan vi hugga oss in lite? Ja. Vi borde kunna hitta någonting. Det känns som att vi kommer komma ut snart. Skulle haft en spade. Sådär. Oj, förlåt. Jaha, jag trodde det var ett monster typ. Oj. Nej, nu gick min första sönder. Gud vad jag hatar grus. Jag med. Snart är det slut i alla fall. Vi testar att hugga under jorden för där kan det finnas massa järn och sånt. Ja, men jag fortsätter så kan du kolla där. Skitsam. Jag följer efter dig. Jag kom till en gång. Vi går ner. Ännu längre ner. Oj, det är jag. Här har väl vi varit? Jag vet inte. Har du? Mm. Jag hittar järn bara. Här har inte jag varit i alla fall. Järn! Järn! Ah. Sorry. Nej, det var jag som... Jaha. Du, jag hittar en annan. Kolla! Och sen upp här. Var? Bakom dig. Uh-huh. Ah, här kan man fortsätta. Och här tror du slut.
Nej, du fortsätter. Gräv under. Så vi bara går efter den där. Va? Jag bara går. Ja. Aj. Kom, vi fortsätter hugga här. Nej. Letar efter till något hus eller vad då? Jag vet inte, det är väldigt lång gång i alla fall. Här tog den slut. Ja, jag gräver mig in här. Ja, jag ska bara tända en fackla åt dig. Så. Åh, järn! Ja, vad bra! Jag hugger lite här till kanten. Ja, du kan hugga igen så hugger jag vidare. Ja. Sådär, så hugger jag lite mer kanten. Men vilken var det som hon tryckte för att man skulle få ett fusk till att hjälpa till diamanter och sånt? Det är inget fusk, men typ F8. Jag tror det var F2, F3. Ja, jo, jag hittade det! Ja, men vilken höjd var det på då? 12. Är du säker på det? Ja. Men hur såg man höjden nu igen? Vi ser det på den där i mitten som det står 17,000 och du vet. 17,000. Va? Du ser den 17,000. Ja. Ja. Den ska vi gräva oss ner till 12. Nu är jag nere på 12. Jag behöver inte på den längre. Jag hittar järn! Åh, vad bra! Då kan du och jag göra full järnutrustning. Ja. Nu, jag kan hugga med det så du hugger vidare bort. Jag tror det är en grotta här. Åh, du, ja! Det är det, Viktor! Aj, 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 aj! Kom! Oj! Det är någon som har huggt här i alla fall. Ja. Eller så är det bara vi. Nu är vi på 9. Vi måste upp. Men här är en grotta ner. Åh, jag hittar järn. Ja, vänta då. Nej, det var... Jo. Typ. Jo, typ. Kom. Du, kolla här. Här kan man hitta en jättelätt diamanter. Det är bedrock i alla fall. Men Smilla, tror du inte att de har tagit dem i så fall? Eller, de brukar finnas precis så här innanför väggarna, så vi håller oss typ på den här höjden. Ja. Vilken höjd är vi på? Vi 5. 5, oj. Vi ska 7 snäpp uppåt i så fall. Ja, fast jag tror att det borde funka så här också. Ja. För jag har letat diamanter någon gång på sån här nivå. Och jag har hittat. Jag gräver mig inåt ett annat håll om det är okej. Ja då. Och jag hittar lava! Det är asbra! Ja, då betyder lava, man... akta. Då betyder att man är väldigt nära diamant. Jag hugger ett snäpp högre här uppe. Och jag hittar redstone. Det får du hugga med. Vänta, innan du gör det så fixar vi, så täcker vi lavan. Smilla.
tekniska problem. Vänta lite. Jag kommer snart tillbaka. Ja, jag vet inte riktigt vad som hände. Men vi kommer nog snart börja prata igen. Så jag, nu ringer hon. Hej. Du, jag vet inte vad som hände. Ja, men nu fortsätter vi i alla fall. Nu täcker vi lavan. Ja, gör det. Medan jag hugger rödsten. Så där, det finns där också. Och det finns vatten här borta. Och mer lava där. Oj. Snälla, hugg bort det där. Seriöst, orkar inte mer allt här. Nu gjorde jag det till... Och jag hittar järn. Du, jag tar bort allt vatten nu. Ja. Så jag tänder på lite facklor. Jag hugger järnet. Mm. Jo, det finns mer redstone här i taket. Va? Där. Ja, bra. Ja, vänta då. Men vi fortsätter att hugga på den här höjden, okej? Okay? Ja. Du, jag hittar mer. Ja. Du, jag hittar mer. Kolla. Ja, bra. Bara fortsätt. Jag fortsätter på den här höjden. Åh, här var den här. Jag trodde det var en ny lava, men det var bara den här. Synd att inte järn kan hugga upp sidan. Mm. Så nu går jag efter dig. Ja, det är lugnt. Men Smilla, kan inte du börja hugga in där? Där. Jo. Ja, så är vi lite... Så gör båda lite nytta. Ja. Och jag hittar guld! Åh, du! Det betyder också en väg till diamant. Eller kan i alla fall. Oh my god. Du, det är ännu mer. Oj. Så, nu är det slut. Guld är ju inte jätte... Vi hittar någonting. Men här har de varit. Vi täcker igen här så att ingen hittar våra gångar. Ja. Men vi fortsätter på samma höjd och så Smilla, du kan ju börja, du kan ju hugga in lite grann här. För det kan ju finnas diamanter där. Ja, visst. Och jag hittar lapis. Vänta, och då. Redstone. Ja, vad bra. Spara järn, okej? Okay? Yes, sir. Yes, jag fortsätter här. Ja. Men jag äter lite. Snart är mina facklor slut. Facklor, men jag kan crafta lite nya med all min kol. Har du pinnar? Ja, och kol. Så nu har jag 64 och 15 facklor. Ja, vad bra. Jag antar att vi kommer vara kvar här ett tag till. Kan jag få lite då, för mina har bara 5 stycken kvar. Ja, här. Tack. Varsågod. Du, jag... Åh, Smilla, jag hittade diamant! Va? Den är här. Diamond! Beautiful diamond! Och det är mer! Du, bara du... Jag vet. Och det är massor! Jag tar. Åh! 4 stycken. Vi får varsitt diamantsvärd igen. Ja, för jag har redan ett. Så vi kan väl göra en pick.
Så vi kan väl ha, vi kan väl inte ha, kan vi inte göra en pickaxe som du har delat på? Men jag vill ha ett diamantsvärd. Ja, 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 men fixa det sen du kommer hem då, så Majno är mer. Men jag funderar på om vi ska avsluta det här avsnittet i alla fall. Ja. Så hörs vi ett annat avsnitt. Hej då!